Nu till morgonens lördagsgäst, Leif GW Persson. God morgon, god förmiddag. Ja, tack. Hur står det till? Jo, det är ingen fara. Nej. Du har ju vaknat upp nu. Ja, det har jag. Ja. Och det är mycket märkligt. För att män i min ålder, de vaknar alltid i god tid. Och jag behöver inte ens gå in på de skälen till det. Men möjligtvis att jag håller på att gå i barndom igen. Det är ju barn som försover sina. Ja. Ja, vi är glada att du kom i alla fall, Leif. Vi ska ju prata om mycket idag, bland annat om nya boken. Kan man dö två gånger? Ja, det kan man ju inte då, enligt vedertagen kristen uppfattning. Nej, men enligt din uppfattning i den här boken så är det en person som har gjort det i alla fall. Vi får möta, jag kan väl bara kort berätta lite grann. Alltså, det är din 13:e roman. Ett kranium hittas på nu i Mälaren utanför Stockholm. Men när brottet då ska utredas så visar det sig att offret redan dött en gång för flera år sedan i tsunamin 2004, va? Mm, och vi får ju möta då den inte helt smidige kriminalkommissarie Bäckström igen då. Du, vad har hänt med Evert sen sist? Ja, det här brottet anmäls av en liten gosse som råkar vara granne med Evert. Så att han kutar naturligtvis omgående hem med sitt fynd till sin granne Evert då, som också är hans stora idol i livet. Ja. Vilket ju är allvarligt för en pojke på 10 år kanske. Och sen rullar det hela igång, men gentemot honom så är det inga problem. Den som Evert har tyckt mest om var ju hans guldfisk som gick och dog för honom. De trivdes bra ihop och han är ungefär lika förtjust i den här lilla Edvin då, som han var i sin guldfisk. Annars så tycker han illa om allt. Människor, djur och växter. Jag läste någonstans att han beskrev som en hybrid mellan Sherlock Holmes och Donald Trump. Vad säger du om den analysen? Ja, det tror jag. Ja, det är mer Trump i så fall. Men han har ju en instinkt, en polisiär instinkt som lever i kraft av hans fördomar. Och eftersom han har inga problem med de där fördomarna. Så när han har rätt, då går det mycket fortare för honom än för alla andra som ja. Dels måste utreda brottet, dels kämpa med sina fördomar. Ja, men jag måste ändå säga att det finns ju vissa ljus eller vissa öppningar vad det gäller Evert. Han är faktiskt, som du berättade, han knyter an då till Edvin då, grannpojken där helt enkelt. Alltså, det tycker jag är en ganska fin liksom. De finner varandra där på något sätt. Och jag tänkte säga, har det funnits en ung Leif i Edvin på något sätt? Nej, men det där greppet är klassiskt. Ja. Den mest kända svenska författaren är ju Astrid Lindgren och som tar Kalle Blomqvist. Men det finns hos en massa författare, deckare. Man säger så här, varje Robinson Crusoe behöver en fredag. Va? Mm. Eller Sherlock Holmes som har Dr. Watson då. Alltså någon i vilken de då som kan accentuera deras karaktär och hålla fram den. Och där funkar Edvin bra. Han är problematisk i en mening. Han är smartare än vad Bäckström är. Det kanske öppnar upp för att det märker inte Bäckström. Han noterar inte så. Han kanske får en chans till, eller vad tror du? Ja, det tror jag faktiskt inte. Det är i vart fall inte planerat. Nej. Jag tänkte ta koll på Bäckström faktiskt. Ska du ta koll på honom? Mm. Han uttrycker sig olämpligt om mig i den där boken. Ja, men precis. Alltså, han ger ju den känga och säger att den där tjocka professorn i rutan. Jag läser bara Guillou-böcker och sådär, säger han. Ja, Guillou var hans favoritförfattare. Ja. Sen kallar han mig för charlatan och sånt där. Ja. Och det är jag känslig för. Ja, jag förstår det. Så att det kanske är sista gången vi möter Evert helt enkelt då? Nej, inte sista gången vi möter honom. För att jag tänkte inte neka mig nöjet att ta livet av honom. Skriver man romaner och tar livet av folk är det dessutom helt straffigt. Ja, jo, det är ju sant. Ja, inte i verklighet. Men man baktalar inte Leif GW ostraffat inte ens i böckernas värld, helt enkelt. Det är nog inte särskilt riskfyllt heller, faktiskt. Det följer den offentliga rollen på något sätt. Men du sa att du hittade det här greppet nu då. Hur kul är det att skriva då? Ja, vars. När man väl sitter där och har fått gång på det, då är det ju trevligt. Va? Ja. När jag börjar skriva så är hela boken klar i någon slags... Jag har en mycket utförlig disposition så jag kan gå in och skriva på valfria ställen i boken. Men det som tar tid och som är ensamt och ganska tungsamt är att verbalisera den här handlingen. Ja. Att göra text av den. Och är man dessutom noggrann med sin text så tar det extra lång tid. Och,
om man börjar bli till åren så tar det dubbelt så lång tid utan att för den skull bli dubbelt så bra. Mm. Ungefär så ser det ut. Men har du blivit mer kräsen med åren, vad du faktiskt får ner på papper så att säga, eller i datorn? Inte enligt recensenterna. Nej, men strunt i dem. Vad tycker du själv? Ja, jag vet inte. Man ska inte vara sin egen domare. Men nej. Jag brukar, när jag skriver en sån där, får en ligga ett tag. För att då är jag så nära texten så jag har inget begrepp om hur det ser ut. Nej. Och sen läser den för att se om det här är någonting som man överhuvudtaget ska ge ut. Och i några tillfällen har det faktiskt hänt att jag har valt att inte göra. Jaha. Tre gånger tror jag totalt. Men då har du behållit bitar ur det, eller det har helt kasserats? Det är livsfarligt. Det är omsorgsfullt raderat, söndertuggat, uppbränt. Jag vill inte utsätta alla mina barn och barnbarn för den typen av frestelse.